Funktionen waiting room lägger till ett väntrum eller en lobby till ditt möte som gör att det är du som bestämmer vem som får komma in. Jag ska först visa hur det fungerar och hur det ser ut. Sen ska jag visa hur du lägger till ett waiting room i ditt personliga mötesrum och hur du lägger till ett i icke-personliga mötesrum. Du får ett pop-up-meddelande när någon vill komma in i ditt öppna mötesrum. Och då klickar jag på See Waiting Room, för då kan jag se vilka som vill in. Det står 3 människor väntar på att få komma in. Och då kan jag antingen klicka på Admit vid en person som jag känner igen som jag vill släppa in. Eller så kan jag klicka på Admit All om jag känner igen alla som sitter i väntrummet. Den här personen känner jag inte igen. Så jag plockar bort den. Do you want to remove? Ja, jag vill ta bort den personen. Men de övriga, Ninni och Ludvig, känner jag igen. Så då kan jag klicka på Admit All. Och om jag behöver slänga ut någon så sätter jag muspekaren på den personen i deltaglistan. Klicka på More och Remove. Då får man en varningsskylt om att den personen inte kommer att kunna återgå in i mötet. Om alla deltagare som ska vara med i mötet har kommit in så kan jag också klicka på More här längst ner. Och Lock Meeting. Och så får jag en varning om att nya deltagare inte kan gå in i det här mötet efter det jag har låst. Och då klickar jag Yes. Gå till hkr-se.zoom.us. Klicka på Sign in. Och logga in med dina vanliga uppgifter. Under Meetings och Personal Meeting Room går du längst ner för att hitta knappen Edit this meeting. Och då kommer du kunna hitta Enable waiting room. När du klickar spara så har du nu alltid ett väntrum i ditt personliga mötesrum. Icke-personliga mötesrum finns under Upcoming meetings. Och där är det så att du lägger till funktionen waiting room när du skapar ett nytt möte. Då finns den att välja lite längre ner, Enable Waiting Room. Den här Enable Join Before Host, den kommer inte ha någon effekt när Enable Waiting Room är ikryssat. Sen klickar du på Spara.